Hej, välkommen till en ny video och idag ska jag bygga mitt drömhus i The Sims 4. Ja, först kommer ni se lite när jag bygger mitt rum. Så då börjar vi. Alltså jag hittade en flamingo här. Jag tänker sätta den där och så tar jag också en här nere i hallen. Det kommer bli väldigt fint tror jag. Jag vet inte riktigt var det var någonstans där. Vänta, vilken färger? En sak ska jag också ha. Det är inte ett vattenfall här. Så, men då är mitt rum klart. Det ser ut så här. Man är lite så där och så här har vi min säng då. Och så här kan man gå ut för att gå ut på min balkong som ser ut så här. Och sen så har jag också typ så här en garderob här. Och så tänkte jag också att jag kan ha en dörr här typ. Och så är det typ ett badrum till mig bara. Jag har gjort lite så här bara. Ja. Och jag kan visa allt jag har gjort. Jag har gjort bara liksom så här. Den här delen har jag gjort. Så. Ja.